fredag. Vi har samlat vår eminenta panel. God morgon, välkomna. Hur mår ni? Ja, det är bra. Det är morgon. Bra! Du börjar kunna det här nu ändå, gå upp tidigt. Yeah. Det har varit en bra vecka, Elisabeth. Ja, det har det varit. Det har varit en härlig, varm svensk sommarvecka. Ja, tränat mycket och jobbat mycket. Och... Och Caroline, du njuter av sommaren? Absolut, det är bästa årstiden. Hörrni, vi har ju hört väldigt mycket nyheter nu de senaste tiden om USA. Valet i USA. Hillary Clinton som höll sitt historiska tal i natt efter att hon nu accepterat posten som presidentkandidat. Ska vi börja med att kika på ett klipp på Hillary Clinton? Så här såg det ut. Tonight we've reached a milestone in our nation's march toward a more perfect union. The first time that a major party has nominated a woman for president. USA är nu så nära att få sin första kvinnliga president. Caroline, vad skulle det betyda för landet? Men det är naturligtvis härligt med en förebild. Om man är en ung tjej och kan se att ja, men även en kvinna kan bli president, då kan det hända mig. Allt, hela världen ligger öppen för mig. Men däremot kan jag tycka att det blir... Feminism handlar ju om att man ska bli vald oberoende av kön, och det har kanske blivit lite väl mycket fokus på att hon ska bli vald på grund av att hon är kvinna, och det tycker jag är lite liksom tråkigt fokus. Men naturligtvis är det underbart att det är en kvinnlig presidentkandidat. Ja, visst, jag håller helt med dig. Det är naturligtvis fantastiskt och en fantastisk symbolik att ett land som USA, världens största demokrati, ändå väl, kanske ska jag säga, väljer en kvinnlig president. Men ändå har ju inte Hillary Clinton på något sätt utnyttjat detta att hon är kvinna. Hon, jag tror att hon snarare har skjutit det åt sidan lite för att man inte ska säga att hon utnyttjar sin kvinnlighet. Utan hon är i första hand politiker, realpolitiker, som enligt hon säger ska göra det amerikanska samhället bättre och göra livet bättre för vanliga amerikaner. Så att jag tror att den symbolvärdet tror jag är lika mycket för oss i omvärlden som för det amerikanska folket. Jag tror att hon kommer att satsa mer på att bli bra president. Vi har ju Angela Merkel till exempel tidigare. Det finns ju ett antal stora kvinnliga ledare. Men nu att det blir en amerikansk president som tar över efter Obama, som du också har träffat. Yeah. Vad ser du för symbolvärde i det? Jag ser det som USA är förebilder för många. Och det är det här många vi försöker leva, American Dream. Och USA fick sin första svarta president, och nu har de chansen att få sin första kvinnliga president. Och för mig så tycker jag det är fantastiskt, men det är som du var inne på, man känner som att de inte har utnyttjat det på riktigt. Och det kan svänga åt alla håll inför det här valet, men vi får hoppas på det bästa. Hon har ju till och med fått råd från höga positioner, så att säga, att tona ner sin, just det faktum att hon är en kvinna. Tror du att det har varit rätt eller fel? Nej, jag tycker att det är en viktig budskap, och jag tycker det är sorgligt att det ska behöva gå så långt att 2016 att det är första gången man nominerar en kvinnlig president. Men jag tycker att man ska köra på och visa power to woman. Liksom. Men det är också viktigt att prata om sakfrågor, och där, sakfrågorna har ju totalt försvunnit i den här kampanjen och har blivit en fråga om vilken världsbild man har, där man på ena sidan skönmålar världen och säger att allting är fantastiskt, och på andra sidan svartmålar och säger att allt är förfärligt. Mm. Och så driver man upp massorna som står på varsin sida och mot varandra, och det handlar väldigt lite om fakta, väldigt lite om statistik, väldigt lite om verkligheten, och väldigt mycket om känslor. Det är inte riktigt sant, därför att den som står för gallimatias och icke-politiken, det är ju Donald Trump. Han är, medan däremot Hillary Clinton har ju faktiskt hela tiden försökt prata sakpolitik. Att hon har tvingats in att dementera det Trump säger. Självklart, men jag tror att hon undviker, de nämnde väl honom inte ens vid namn under konventet. Jag tror. Men i alla fall, jag tror att hon ändå har försökt att fokusera på sakfrågor, politiska sakfrågor. För att jag menar, det att ge sig in i en debatt, att tjabbla med Donald Trump, det är liksom, det är att kasta bort tiden, och det tror inte jag hon har råd med. I november avgörs det. En annan stor nyhet som vi har följt är förstås utvecklingen i Turkiet. Oroande. Reporter utan gränser var här tidigare i morse, pratade om att Turkiet är ett av de länder som ligger lägst på deras lista när det gäller just pressfrihet. Vad ser du för utveckling där? Är journalistiken och demokratin hotad? Jag tror den är hotad hela världen, men absolut så är den det. Och när människor fängslat på grund av att skriva vad de vill, tycka vad de vill, då går man mot fel riktning. Så absolut den är hotad.
Caroline? Detta ser vi ju överallt, och även Sverige har tappat positioner i pressfrihetsindex. Och även här hotas journalister, och därmed så hotas fria ordet. Och det är en otrolig förtroendekris för medierna, där vi antas mörka, vi antas vara PK. Många journalister anses vara vänstervridna, och särskilt handlar det om public service. Och även om majoriteten av svenskarna fortfarande har förtroende för medierna, så är det många som misstror och därmed går till andra typer av medier. Och därmed så har vi en demokratikris, tror jag. Reporter utan gränser pratade om det här med självcensuren som är också svår att mäta. Det tror jag är väldigt stor, inte minst i Sverige. Men vi kan ändå inte jämföra förhållandena i Sverige med förhållandena i Turkiet. Jag menar, Turkiet är idag på väg mot en diktatur, mot ett enväldsstat. Jag tror till och med att Erdogan skulle vilja bygga upp, återuppbygga det bysantinska väldet, där han själv får bli sultan. Han har till och med byggt ett palats som passar väldigt bra för detta. Jag menar, det som händer i Turkiet, det är värre än, skulle jag säga, någon annanstans. Ja. Och att vi i Sverige är PK, det är en sak, men vi ser också att i Frankrike igår så beslöt ju de flesta medier att inte publicera bilder på de här terroristerna som dödade den här prästen. Och det är också någon form, som vi kanske aldrig skulle acceptera, eller det gör vi säkert, men i vissa krislägen så kanske man måste... man behöver inte skriva om allt, man behöver inte visa allt, man behöver inte visa bilder på terrorister, för man glorifierar dem och de får precis den effekt av sitt verk som de vill ha. Så att jag tror att i vissa självcensur kan ibland i vissa krislägen vara nödvändigt, men det som händer i Turkiet, det är utomordentligt allvarligt. Och när man till och med har då frånträtt den europeiska konventionen om mänskliga rättigheter, och menar, då har det gått väldigt långt. Men detta har ju Erdogan, det har ju pågått väldigt länge, hans försök att dämpa kvinnors rättigheter eller minska kvinnors rättigheter och överhuvudtaget styra och ställa över hur befolkningen ska röra sig. Och detta har pågått länge och omvärlden har liksom bara suttit och tittat på, och det är ju väldigt upprörande att det som händer nu är en konsekvens av någonting som vi har sett tendenser av. Och att EU inte säger... Sverige säger ingenting. Sia Wors, vi ska avsluta med ditt budskap. Ja. Det är kärlek egentligen som vi vill stå för. Va? Det var det du höll tal om på Pride. Yeah. Så att, hörni, tack så mycket för att ni kom hit. Vi önskar mer kärlek i världen. Mer kärlek i världen. Men inte till Erdogan. Jag ska landa dig kärleken. Ja, jag tycker det är ett fint budskap den här veckan. Hörrni, lite senare i Nyhetsmorgon så...